Hej och välkomna till OTTV igen här. Del 3 blir det nu den här gången. Den här gången har vi en stor profil i Oskarshamnsidrotten som gäst. Rasim Rajt från Oskarshamns AIK. Tack så mycket. Välkommen. Tack. Kul att ha dig här. Ja, kul att vara här. Mm. Många brukar läsa om vad du säger i tidningen och du sprider dina citat och du är one-liners och du är en kul kille på alla sätt. Vi ska återkomma till det. Ja. Ska börja med lite fotbollssnack här, lite det tråkiga får vi väl säga som hände i lördags här. Ni torskade mot Söderköping med 4-3, vad var det som hände? Ja, så vi började matchen bra där. Men jag vet inte, vi förlorade på personliga misstag helt enkelt. Mm. Att de tar ledningen på ett av vår målvakt och mittback springer ihop och de gör mål. Men ja, vi är inte tillräckligt bra helt enkelt. Mm. Mm. Annars har ni varit väldigt bra och vunnit de flesta matcherna ganska klart i år. Var det nerver nu som smög sig in? Eller nerver, det är mer tillfälligheter tycker jag. Mm. Vi har ju chanser i första halvlek att ta ledningen och vända på matchen. Men gör man inte mål så förlorar man. Sen att det blev 4-1 som det stod ett tag, det är helt absurt. Helt sjukt. Sluta 4-3 till slut. 4-3 till slut. Vi var nära, vi kände kunde fått in ett 4-4 mål men... Det hade inte varit rättvist, för vi var så riktigt dåliga faktiskt. Ja. Ni ställde ju till det lite för er nu, för ni hade ju verkligen chansen, speciellt som Myresjö slog Assyriska nu. Ja, de slog dem 2-1 i söndags. Ja, och då hade ni haft det helt i egna händer, eftersom ni möter Assyriska till helgen som kommer. Nu är ni beroende av lite andra resultat. Ja, och, men vi hade fortfarande slog Assyriska, så av det våra händer fortfarande. Tror jag. Inte seriesegern då? Nej, nu var det en poäng. Mm. Alltså, vi ska möta Söderköping senare, men vi har Nässjö och några sämre lag kvar. Så. Vad är känslan då att ni kommer att hamna? Blir det kval eller blir det serieseger? Eller missar hade vi vunnit i lördag så har vi minst haft kval. Uh-huh. Men nu, hoppas minst två i alla fall. Mm. Inte kul att kvala, det var ju åka ut på kval, då kommer man ju rädda trean och åka ut på kval. Liksom. Uh-huh. Det är inte kul. Nej, det är inte skoj. Nej. Ska prata lite om dig som person och fotbollsspelare lite så här. Du hamnar ju ofta i rampljuset, dels för att du gör mycket mål och assist, du leder skytteligan i hela Division 3-serien, du är en duktig fotbollsspelare, men du är också även ganska aktiv utanför plan och du säger mycket saker och säger vad du tycker och pratar i rubriken nästan, för oss är det ju oerhört tacksamt och är det en medveten taktik från din sida eller är det som du är som person? Alla har väl en image på något sätt. Mm. Jag och mina egna. Jag tycker jag det som det jag har sagt så tycker jag det. Mm. Man får ju stå för det man säger också. Men det är inte så att du tänker efter att du vill bygga ditt varumärke? Jag vet eller vad jag har menat med det. Sen om folk uppfattar det idiot. Mm. Jaha, han var ju rolig. Du säger ganska kaxiga saker. Du har sagt som att enda risken att ni ska halka ner i tabellen är att du blir skadad och typ att Liverpool består av två fotbollsspelare, Gerard och Torres. Med glimten i ögat. Ja. Det måste AIK består av en då. Ja. Du liksom. Det gör det ju inte. Nej, men såna här kaxiga grejer, hur tas det emot i laget och bland lagkamrater? I laget är det ju ingen fara, det är ju liksom bara på kul. Vi förstår ju varandra. Alla förstår liksom, men utanför kan det ju vara lite... Ja. Finns det några exempel på det att folk... Nej, men man har hört från läktaren och sånt. När det kanske inte går så bra, men sen när man gör mål, fan vad bra han var. Mm, då är det ju annorlunda. Men får man ju ta liksom. Mm. Ingen... Det är ganska få idrottsmän som har den här lite kaxiga attityden ute. Liksom, vad beror det på, tror du? Att det... Jag tror att många vill ju vara mest neutrala. Jag tror inte de vågar säga det de tycker. Liksom. Och de som gör det, de blir ju hängda i media oftast. Mm. Tycker man det. Det är konstigt kanske i Sverige att säga det man tycker. Men om man säger där jag kommer ifrån är det inte så jävla konstigt. Mm. Kommer från Bosnien från början. Det kanske vi ska säga. Ja. Därav namnet. Du har sagt någon annan gång här bland annat. Jag tror jag kollade en intervju i våras här om att AIK kan inte leta spelare typ i lokala klubbar. I Högsby, Målilla och så här. Vad menar man med det? Eller du med det? Vad jag menar med det? Att det finns inga bra fotbollsspelare också med mållinjen. Det är vad jag menar. Vad ska jag annars mena? Nej, men det är det för... Nej, men de ligger ju för låga i divisionen för att ha tillräckligt bra med spelare, tyvärr.
Man måste titta i utanför, ja, utanför spridningsområdet. De vi har tagit in är ju bra fotbollsspelare. De är inte här ifrån. Ni spelar, eller du spelar trean nu, vad tycker du själv? Liksom, vilken nivå håller du? Vad skulle du hålla på för nivå? Vilken division? Jag har sagt innan att jag håller minst superettan. Det skulle du göra nu också? Ja, det är mitt mål att bli heltidsproffs. Har det varit nära att du har, fått något, har du fått något anbud från någon? Nu? I år eller förra året? Ja, det har varit lite snack och lite samtal med det. Du vet hur det är svårt. Och jag vill vara kvar i AIK säsongen ut i alla fall, så ta dem upp. Det är ju bra på sig. Är det svårt? Är det svårt kliv att ta liksom, för en fotbollsspelare? Nej, det är, kanske för vissa är det ju det. Till exempel Lenguel. Han har ju spelat i Oskarshamn hela sitt liv. Då kanske det är lite svårare. Lägre divisioner. Men så jag har varit i KMFF. Jag har varit i utomlands och spelat. Och, i Bosnien? I högsta ligan och spelat och så. Så det är ju lite mer merit och då är det enklare. Hur, som i Kalmar FF, vad spelade du där? Var det Tipselit? Tipselit du spelade där. Så det var ju, det var en bra utbildning. Alltså, det är ju det bästa du kan göra när du är ung i Kalmar. Liksom. Och där lär du dig mycket. Alltså. Men det är din bakgrund, det är Kalmar FF i Tipselit och sen var du i Bosnien en säsong, va? Nej, två säsonger. Två säsonger, ja just det. Men det var de klubbarna, du har inte varit i några fler klubbar emellan där? Nej, Smedby från början, men det var ju litet barn. Ja, just det. Så det var inget. Om, säg att ni går upp nu med AIK i division 2, här, vad, är du kvar nästa år då? Ja, svårt att säga. Det beror på vad Mats slänger fram. Sportchefen Mats Svensson? Nej, men det vet man. Kommer det ett bra anbud så är det ju svårt att tacka nej. Division 2 är ju inte så stor skillnad, men 3 och 2. Det är bara att man tränar. Men då ska det vara något markant bättre om du ska flytta markant, på det. Ja, då ska det vara alltså, superrätta nivån. Men är det ett svårt kliv just, svårt att få de här kontrakts... Det känns som att det ska till ganska mycket för att en spelare i trean ska få ett attraktivt bud liksom, från en högre... Attraktivt alltså. Något får man kan vara nöjd med. Det är ju det. Liksom chansen är en bra klubb kanske. Men det är svårt, du säger liksom. Men nu har jag gjort det bra för mig själv. Jag har gjort massa mål och assist i 2 säsonger i rad nu. Så jag borde väl vara attraktiv. Har du något snack sådär om klubbar som... Ja, det har man alltid någon som ringer och säger. Är du på väg dit? Är du, nej, det är jag inte. Vadå? En sak, du gillar ju att provocera lite så här. I Oskarshamn är det ganska provocerande att prata illa om hockey. Hockey är inte din favoritsport? Nej, det är det inte. Det gillar jag inte alls. Det gör jag inte. Men det drar ju 10 gånger så mycket folk på i Oskarshamns matcher mot era. Va? Ja. Men jag vet inte. Alltså, hockey är en stor sport i Oskarshamn. Man hade ju legat i division 1 eller superettan och division 1. Då hade vi dragit mycket folk. Det var något någon gång du sa något lite nedlåtande om hockeyn i tidningen för något halvår sedan eller vad det var. Det hände något sen. Nyår där borta. Ja, jag sa bara att jag inte förstår för så mycket folk gick och kollade på Oskarshamn när de ligger sist förra året som de gjorde. Och ringde en snubbe efter nyår på nyårsdagen och skällde ut mig fullständigt. Vet du. En supporter eller? Ja, han sa att han höll på IK och att han inte fattade vad jag höll på med. Och att jag borde passa mig och att jag inte ska leka någon jävla stjärna. Jag förstår inte varför ringen på nyårsdagen måste vara fortfarande full. Ja. Nej, jag var i sängen, alltså, vi är 1:30 och snackade om nu tid. Aha, liksom. Vad är det för människor? Liksom? Hoppas han ser på det. Men är det svårt det där med har folk svårt att skilja på det att när du säger saker med glimt i ögat och när du säger att om du verkligen menar det du säger att... Ja, så är det. Folk uppfattar det olika. Så är det. Alla är vi olika. Ja, jag tycker det är kul. Vissa saker menar jag och vissa med glimt i ögat. Men andra uppfattar det helt annorlunda ibland. Helt. Precis. Så är det ju. Vi kan ta som en liten avslutning här då. Du har tagit ett antal kort i år. Gula, något rött här. Det har varit för 2 stycken för att du har tagit ut tröjan och gjort mål. Det har varit 1 rött för att du skrek något olämpligt på mitt egna språk, ja. Bosniska där. Det var otroligt att domaren var från Bosnien, va? Ja, det var nog mer att deras tränare var från Bosnien. Okay. Eller han var serb. Okej. Okay.
Otur i vilket fall. Du har tagit ett gult för att du sparkade ner den utanför plan på löparbanan, va? Eller strax utanför. Bakom målet. Bakom målet. Och sen två gula kort för filmning. Va? Det är inga snygga kort nu när jag tänker efter. Alltså. Nej, det är verkligen inte. Vi tar det som avslutning. Vad säger du om filmningar? Liksom? Är det okej eller är det inte okej? Okay? Det är en del av sporten, så är det. Mm. Kan man få för det så visst. Så är det okej att filma? Ja, tycker jag. Mm. Champions League-final, du kom fri. När du blir en målvakt, han tar på dig. Mm. Såklart du lägger det. Du når inte bollen. Mm. Straff. Men det är ju lite så här politiskt inkorrekt att säga så. I... Såklart är det. Mm. Allt fusk är inte. Alltså det är inte tillåtet med fusk, så är det. Filmar en fotboll, det är väl som en ja, dopa sig i friidrott. Liksom. Mm. Är det okej då att dopa sig i friidrott? Nej, det tycker inte jag. Mm. Det tycker jag inte. Dopa sig är ju en helt annan grej. Det är ju kropps... Liksom. Mm. Du förstör ju din kropp också. Men det ingår i spelet lite att det är upp till domaren och, ja. Och se om du filmar också. Självklart liksom. Ja. Han dömer ju. Kan man dra fördelar på det så, mm. så gör man ju det liksom. Jag försöker i alla fall. Att det går så jättebra alla gånger då. Med tanke på gula. Jag har fått massa frisparkar. Har du fått det? Med mig. Med dig. Till sist då, går ni upp i tvåan eller gör ni inte? Ja, hoppas det. Jag tror. Nej, men såklart jag hoppas, men ja, det tror jag. Mm. Det ska. Det är mental fråga då. Mm. Det känns lite så. Är det har ni det mentala för att klara av det? Det är ett ungt lag och ja. Hur är ni i motgång? Det skulle varit sista frågan förra, men vi tar en sista fråga till då. Mm, ja. Nu ska jag svara på den då. Det är svårt. Jag känner ju inte allihopa så väl, så jag vet hur de tänker, men såklart vi borde klara det. Det vi snackar om division 3. Det är inte någon Champions League här. Men är det mycket häng med huvudet sen när ni har förlorat nu? Och när det... Ja, man hänger väl en dag, två. Sen får det ju fan räcka. Det är ju match nu på lördag, ny match. Serieledarna, då måste man ju ta 3 poäng. Liksom. Kan man inte gå och tänka på om man gjorde fel mot Skepple. Då är det ju Skepple för övrigt spel i Söderköping. Så. Ja, visst. Assyriska på lördag, ja. Mm. Nu på lördag. Mm. Ni vinner? Ja, vi vinner. Vem avgör? Jag. Tack för att du kom. Tack så mycket. Tack för idag. Vi hörs och ses. Hej då.